Hej, Isra här och Josef här. alltså vi ska nu till P4 Kalmar. Isra skrev ett inlägg på Facebook om att vi söker kräftskiva i Kalmar om någon har tips. Det har kommit in tidningar, det har kommit in radio, jag vet inte vad. Efter ett Facebook-inlägg. Crazy! Så. Ni ska följa med på mitt bröllop, så let's go. Jag är så nervös. Halloj! Mitt namn är Isra och jag är en av Hej Hej Sveriges ambassadörer och jag är super taggad. Jag har fått en uppdrag av Hej Hej Sverige att antingen hålla i eller bli inbjuden till en kräftskiva. Men det fanns ett litet problem och det är att vi känner ingen i Kalmar för att vi har nyss flyttat till Kalmar. Och jag hittade en grupp som heter Kalmar på Facebook och jag tänkte, nej men jag skriver där. Och jag skrev där bara ett litet inlägg, liksom jag bara förklarade hela grejen. Och det var sjukt. Vi har fått massor med så här sms och folk som har delat och folk som har gillat och folk som har skrivit. Vi blev kontaktade dagen efter av P4 Kalmar, vilket är sjukt. Alltså det var bara det var exploderade literally. Så nu ska vi prata i radio. Oj, är det inte Silla? Oh my god. Kanske du är den kräftskiveexpert som mina gäster som finns i studion nu söker. God eftermiddag, Isra Baré Sanning och Josef Sanning. Hallå. Hej. Hej. Vi letar efter någon som kanske kan bjuda oss på kräftskiva eller kanske alltså lära oss hur man gör så att vi kan liksom ha den traditionella kräftskivan. Så det känns som att det är ett sätt att hitta kanske vänner också. Alltså det känns ganska bra faktiskt. Stort lycka till. Tack så mycket. Bara hör av dig om det händer något. Tack, vi ska se. Ja. Tack. Halloj! Det är dags idag för våran allra första kräftskiva. Jag har längtat och väntat. Och jag är väldigt taggad idag. Anyways, så vi skrev bara på en grupp här i Kalmar att vi söker någon som kan antingen bjuda oss på kräftskiva eller visa oss hur man gör så att vi kan göra vår egen kräftskiva. Det fanns en jättesöt dam som heter Görel. Så Görel och sin familj bjöd in oss nu på kräftskiva. Och vi ska åka hem till Görel och hennes familj. Så nu kör vi, let's go. Jag är jättetaggad. Alltså den här mannen, han är redo. Josef är jätterolig. Så när vi kom fram till Görel och öppnade dörren och så blev det attackerat på ett väldigt gulligt sätt av deras hund. Det var en av världens gulligaste hund. Och jag tyckte alltså hela, vad ska man säga, the vibe, den var alltså vänlig och fin. Alltså man känner som att det är så här en varm familj också. Skål och välkomna. Tack så mycket. Ska jag bara ta av? Och de hade ett jättevackert hus och det var så här jättestor och jättefin hus full av kärlek. För att allting var fin och vacker. Alltså vi har så mycket tur. Vi stöter på fina människor vart än vi går. Och det känns jättehärligt, så jag är väldigt tacksam för det. Onödan. De har alltså byggt ett rum helt i onödan. Så vi tar en drink i onödan. Vi sätter oss och tar en kaffe i onödan. Okej, då hugger vi in. Okej, så nu kommer vi till the main course, okej? Vi fick smaka 2 olika typer av kräftor. Det var kräftor som de fångade själv och det fanns andra kräftor som de köpte från affären. Tar vi en så här. Då vill man ha en i botten. Ja. Vi kanske tar den här. Då ska man. Alltså jag var väldigt rädd. Jag visste inte om jag kommer gilla kräftor eller inte. Jag försökte inte tänka så mycket på saken. Bara kör. Okej, och så här. Gott faktiskt. De sa att egenfångade kräftor eller svenska kräftor ska vara lite hårda. Men i just det här fallet så blev det faktiskt tvärtom. Men sen också de gjorde så här en västerbottenostpaj med kantareller.
De var delicious. De här två sakerna var mina absolut favoriter. Vad ger du kräftorna av 10? Alltså 10 möjliga. Kanske 100 av 10 eller 10 av... Nej, vänta nu. Hur säger man? Alltså jättemycket. De är jättebra. Så en sak som jag tyckte var alltså, så här, rolig, det var att man kunde läsa visor. Eller man hade liksom så här visor och man kunde sjunga till dem. Och man ska ha ett litet glas. Och i den här lilla glaset man ska ha sprit, okej? Den heter nubbe. Det är så här olika typer av dricka som heter nubbe. Och kanske hålla sina visor och börja sjunga. Och när man är klar så ska man titta runt och då ska man liksom dricka och sen äta sin lilla kräfta. Nubben goa är en hedersup. Skål! Skål! Hejdå! Tack för ikväll! Tack själv! Halloj! Vi har precis kommit hem. Klockan är alltså 10:15 eller något sånt. Det har varit en väldigt lång dag. Men också en väldigt rolig och kul dag faktiskt. För vi kände inte så många här i Kalmar. Så det var ändå ganska skönt att få skaffa nya vänner. Det var faktiskt väldigt nice. De var väldigt sköna, väldigt fina människor. Det var alltså jag var positivt överraskad om jag ska vara ärlig. Kräftor var ju jättegoda. Så här, väldigt uppfriskande. I don't know. Den smakade inte så mycket fisk. Det smakade faktiskt väldigt gott. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och jag hoppas att ni blir inspirerade. Kanske prova någonting liknande. Ta hand om er och ha en trevlig dag. Puss och kram. Hejdå!